Hej och varmt välkommen ska det vara till andra programmet i samtalsserien Hur vet vi det? Tre program sänder vi under hösten som gör nedslag i aktuella ämnen inom naturvetenskaplig forskning, men som också har bäring på samhällsfrågor. De som arrangerar är naturvetenskapliga fakulteter vid Göteborgs universitet tillsammans med Folkuniversitetet. Hit i studion bjuder vi in forskare med spetskunskap och engagemang i aktuella frågor till samtal. Jag heter Karin Klingenstierna och jag ska leda diskussionen. Och du som deltar på distans är förstås välkommen att fylla på din kunskap genom att lyssna, men också genom att ställa frågor till forskarna via chatten som är öppen under hela programmet. Där samlar vi på oss era frågor och så ställer vi så många vi kan mot slutet av programmet. Så missa inte den möjligheten. Matematiken som styr våra liv är dagens rubrik. Vi ska utforska varför matematik är så betydelsefullt och spännande. Var den finns i vår vardag där vi kanske inte direkt tänker på den. Och hur matematik och AI kan driva utveckling inom teknologi och inom samhällsfrågorna. Och också förstås en del av de utmaningar som det här för med sig. Varmt välkomna säger jag till Olle Häggström som är professor i matematisk statistik vid GU och Chalmers. Olle forskar inom sannolikhetsteori och intresserar sig för AI och framtidens teknologier. Jonas Ivarsson, professor i informatik vid Göteborgs universitet. Jonas har också en bakgrund inom utbildningsvetenskap och forskar bland annat på hur man kan använda AI och dess konsekvenser för kunskapsutveckling. Härligt att ha er här! Tack så mycket, det är jättekul att vara här. Jonas, varför ska man lära sig matematik? Ja, man har ju, det finns ett antal, man kan skapa sig nya möjligheter och nå förstå världen med matematik. Det är ganska mycket som går att beskriva med matematiken, så det är en redskapslåda. Och som jag tror så blir världen allt mer, det blir mer data som vi har att hantera och då skapar man sig bättre möjligheter för att jobba och agera i den världen. Mm. Olle, vad säger du? Ofta pratar man ju mycket om hur viktigt matematiken är för att hävda sig i yrkeslivet. Men det är ju långt ifrån alla elever som ska bli naturvetare eller ingenjörer eller så. Men jag tror att även de som inte ska gå en sån bana så har vi det här med matematiken för att kunna orientera sig och förstå samhället som demokratisk medborgare. Om du inte behärskar skillnaden mellan miljoner och miljarder till exempel, så är det väldigt, väldigt svårt för dig att ta ställning till om någon ny coronaåtgärd som regeringen föreslår eller så är billig eller dyr. Det finns ett antal liksom, för en matematiker självklara knep då, som man tar till för att förstå sådana här siffror. Om det handlar om Sverige och så talar de om att någonting kostar så många miljarder. Då dividerar jag med 10 miljoner så får jag det precis hur mycket är det per capita för genomsnitt per varje svensk. Och då ger det en mycket, mycket bättre bild av vad, hur stora de här summorna egentligen är i ett perspektiv. Och det finns många sådana, om man har lärt sig matematik ordentligt så har man sådana här redskap för att förstå sin omvärld bättre, och det tror jag är otroligt viktigt. Mm. Så klockrent för omvärldsförståelse och kunna navigera också i den utveckling vi har och reda sig i det vi har omkring oss här och nu, så är matematiken oslagbar, om jag tolkar det rätt. Mm. Hur hänger matematik och AI ihop då, Jonas? Man kan säga att mycket av AI är ju baserad på matematiska beräkningar, operationer, så att den som vill förstå AI på djupet måste också förstå de här algoritmerna. Men så att det är ju matte i grunden för AI. Samtidigt så kommer det såklart nya utvecklingar där man bygger moduler på tidigare saker. Så att alla som kommer jobba med AI kommer inte behöva kunna grunderna. Så. Men vill man verkligen förstå AI, då är det ju matematiken skulle jag säga, fortfarande nödvändigt. Både för att förstå och kunna utveckla. Absolut, särskilt om man vill kunna utveckla grunderna och liksom göra det på djupet. Då måste man kunna det här. Men som sagt, det kommer komma mer redskap där man kan göra AI, bygga egna AI-verktyg eller så, utan att fullt ut behärska matten bakom. Mm. Styr matematiken våra liv, Olle? Ja, det beror lite grann på vem du frågar. Fysikern Max Tegmark, som är född i Sverige men som har verkat i USA sedan många år.
Han har sina egna idéer om att allting i grunden är matematik. Men frågar man de flesta fysiker så okej, det finns naturlagar och sånt som beskrivs av matematik. Men det är bara en ungefärlig beskrivning av hur verkligheten går till. Och det är ju liksom inte beskrivningen som styr våra liv. Där finns delade meningar. Sen är det klart att de matematiska beräkningar som till exempel en ingenjör gör, det får ju konsekvenser för hur vi dimensionerar våra teletrafiksystem och våra broar och sånt, allt möjligt. Så att den vägen så får ju matematiken inflytande över våra liv. Och även kanske i någon mån vilka åtgärder vi nu tar i coronatider och sådana saker. Mm. Om rekommendationerna är baserade på delvis på matematiska modeller. Och sen så kommer hela den här biten med, om vi säger att AI är en slags tillämpad matematik, så påverkar ju AI våra liv på olika sätt. Mm. Så vi kan säga, ja, i relativt hög grad kan man säga då, matematiken styr våra liv. Mm. Exempel på hur AI styr vår vardag, har du det? Har du lagt märke till folks förhållande till mobiltelefoner? Mm. Att man går så här hela... Ja, jag frågar naturligtvis ironiskt här. Det är klart att vårt beteende har ju förändrats kopiöst de senaste 10-15 åren med smartphones. Och det handlar väldigt mycket om AI-algoritmer som är programmerade för att optimalt attrahera vår uppmärksamhet. Det enklaste exemplet är kanske att titta på rekommendationsalgoritmer på YouTube. När du har sett en YouTube-film så kommer en rekommendation om nästa att se. Och det där är ju AI-teknik då för att i möjligaste mån locka dig och stanna kvar på YouTube. Mm. Och det fungerar på motsvarande sätt i Facebook och andra sociala medier. Och det här har då alla möjliga sorters, ofta oavsiktliga konsekvenser för våra liv och samhället. Mm. Och även väldigt problematiska aspekter. Mm. Det finns de som är oroliga för utbredd psykisk ohälsa i den yngre generationen som kan kopplas till vissa avarter eller oönskade konsekvenser av hög social mediekonsumtion. Mm. Ja, jag tänker vi kan utveckla det här med vilka risker som kan födas i spåret av det så småningom. Men jag tänkte skrapa lite på det här med algoritmerna och det anpassade och optimeras för vårt flöde. Hur funkar det, Jonas? Hur jobbar AI? Och vad puttar människan in? Alltså ett sätt som de här optimeringsalgoritmerna jobbar är ju att hitta mönster, hitta kluster som man kallar det. Att grupper av människor som gillar samma sak till exempel. Och så tittar man då på den här gruppen av individer. De tittar mycket på den här saken. Ja, och så tar vi en person och så jämför. Den har inte sett det här objektet, men det har alla andra i den här gruppen gjort. Ja, men då visar vi det. Så att man drar liksom lärdomar från den här gruppen som man har hittat och liksom skapar då likheter för andra som finns i närheten. Och man drar lärdomar. Är det AI som drar lärdomarna då? Ja, det är AI-systemet som försöker hitta då vilka objekt ska jag visa för den här? Vilka reklamprylar vore bäst? Vad tror vi den här personen kommer att klicka vidare på till exempel? Och samtidigt så kan de göra, man bygger ett sånt här system så kan man då göra det automatiskt så att man testar med olika, ger två olika exempel till en grupp får ett exempel, en annan grupp får ett annat exempel och så ser man då vilket ger mest klicks eller vad skapar bäst, vad är bäst för det här systemet och då kan man helt enkelt ta mer av den varan eller så. Det går att bygga system som skruvar på sig själva för att liksom optimera då användning om det är det. Om det är YouTube så vill YouTube att individer spenderar så mycket tid där som möjligt. Så att då kan de ju hinna lägga in fler annonser då.
Det kan ju vara andra system som vill optimera för andra saker, men ofta är det ju tid, spenderad tid. Ja, hålla kvar. Ja, så, ja. Ja. Och som sagt, den här processen pågår hela tiden, mer och mer finkalibrerad och efterhand. Ja. Ja. Några andra exempel på hur matte används till exempel för smarta saker i vår värld, Olle? Ja, om jag ska hänga kvar i det här med AI då, så finns det ju 1000 olika eller fler potentiella tillämpningar som kan verkligen göra världen bättre. Mm. Och det jag såg här om veckan och som lät väldigt spännande, det var en app för diagnostisering utav covid-19. Mm. Där man gör så att man forcerar fram en hostning in i mikrofonen på sin mobiltelefon. Och forskarna bakom den här appen påstår då att de med 98% i säkerhet kan tala om ifall man är smittad eller inte. Även om man är en sån här asymptomatisk smittad. Så att det vore ju helt fantastiskt. Ja. Nu vet inte jag hur brett de har testat och så här, så att det kanske är lite tidigt att ropa hej. Men det här är ju den sortens tillämpning som visar på att den här tekniken verkligen kan hjälpa oss. Det är ju superintressant. Och frågan är om det är då hostningens kvalitet som ger utslag? Eller vad alltså det är vara. Någonting som är ohörbart för människan i alla fall. Okay. Men också att man jobbat med stora data. Alltså man har kunnat spela in då hostningar på många, många patienter där man vet att de har den här covid. Och då kan man med de här liksom algoritmerna helt enkelt känna igen vad är det i detta som gör som är specifikt för den här sjukdomen. Mm. Och sen jämföra med det här provet då, som du hostar in och säger, finns det då tillräckligt mycket likhet här? Mm. Ja, men då är det sannolikt att... En slags automatiserad mönsterdetektering. Ja, ja. Mm. Och man behöver ingen medicinsk expertis som talar om vad som ska karakterisera en covid-19-smittad hostning. Utan det viktiga är ju att man har kontroll på att den här gruppen är covid smittade, då lägger vi dem i den här gruppen, och därför så kan vi då AI ta liksom lärdomar av det och hitta de mönstren som finns där, som vi vet inte vilka de är, men bara med den flaggan att här de här smittade, de här inte smittade, så kan den hitta och jämföra. Spännande, då kan vi gå förbi både stetoskop och röntgen och testning och gå direkt på appen. Det händer mycket. Vad driver utvecklingen inom AI idag, Jonas? Det som driver är väldigt mycket de stora teknikbolagen som är de som står bakom den största delen av utvecklingen. Och då pratar vi kanske... det är inte jättemånga företag i världen som har liksom, som driver det mesta. Men det är å ena sidan är det stora amerikanska bolag. Och sen finns det några kinesiska som är de största. Sen finns det såklart mängder av mindre, så, men det är absolut de stora som vi känner igen, som Facebook, Google, Apple, Amazon, IBM och så i USA, som står för väldigt mycket av utvecklingen, och det är ju stora kostnader med det här. Mm. Plus att de måste ha väldigt mycket data för att kunna... Ja, de här algoritmerna, de kräver mycket data, och då är det frågan om vilka har tillgång till detta. Mm. Och då vet vi, vi känner igen de här bolagen. Det är de stora företagen, precis. Ja. Olle, kommentar? Ja, nej, men den här mekanismen då, att AI-utvecklingen sker så mycket på basis av att den som har de stora datamängderna får ett övertag. Och då betyder det att den som redan är stor och har en stor marknad är ännu bättre skickad att utveckla ännu bättre produkter. Och då förstärker det deras övertag. Och det är därför som vi ser en sån koncentration då till de största jättarna här. Mm. Så data och pengar då, tillgång till pengar, tillgång till data driver det här. Och det är klart att det kan användas på olika sätt. Vi har ju pratat om det där att få uppmärksamhet och stanna kvar på Facebook till exempel. Men skulle AI kunna lösa våra stora samhällsutmaningar? Till exempel uppnå de globala hållbarhetsmålen, Olle? Alltså det här är ju lite grann... Alltså AI är en generell teknologi som kan användas till vad som helst. Så att det här är lite grann som om jag hade backat till år 1900 eller någonting och du hade frågat, kan elektricitet användas till att lösa de stora samhällsutmaningarna? Och det är klart att vi har haft en fantastisk nytta
utav elektricitet. Men i och med att det är en generell teknik, om jag nu återgår till AI här också då, så betyder det att den kan användas på gott och på ont. Mm. Och den kan ju ha negativa konsekvenser, som i det här fallet då, där man har sett att överdriven konsumtion av sociala medier bland amerikanska ungdomar har negativa effekter på psykisk hälsa. Det här är fortfarande osäkra resultat då, för att det är ett sånt komplext system av faktorer då. Men det verkar som att det finns negativa effekter, och även på politisk polarisering och sådana saker. Så att det behöver inte ens finnas onda avsikter för att tekniken ska skapa problem. Vet du om det finns någon forskning på just det där med de stora globala hållbarhetsmålen och AI? Det finns en aktuell studie från en grupp på KTH och medarbetare på en del andra håll, där de tittar på precis det här. Mm. Och hur många är nu de FNs globala hållbarhetsmål? Är de 17 stycken? 17, ja, och sen finns ett antal delmål också. Ja, och det visar sig att de har gått igenom då den specialiserade litteraturen, olika AI-tillämpningar och sånt. Och det visar sig att på samtliga områden så finns det tydliga tecken på både på positiv potential och på risker. Mm. Så att situationen är väldigt komplex. Men det som jag tycker är viktigaste lärdomen utav det här, det är att vi behöver agera med högre grad av förutseende för att styra utvecklingen mot sånt som faktiskt har positiva sociala effekter. Mm. Och inte bara, alltså har man bara de kommersiella intressena för ögonen, så kan det bli bieffekter på tredje part och sådana saker. Och jag skulle vilja se en större medvetenhet, och kanske också hos de stora företagen som utvecklar de här produkterna. Mm. Kanske också från statlig sida, att man går in och reglerar och kräver insyn och så. Mm. För att det här är en utveckling som kommer att ha genomgripande verkan. Det har redan genomgripande verkan på våra liv, men vi är bara början av den. Och då gäller det att de här effekterna blir positiva. Mm. Vill vi så kan vi. Vill vi så kan vi. Det finns stora möjligheter i det här. Jag vill vända mig till dig som lyssnar, och glöm inte att du kan vara med och ställa dina frågor i chatten till forskarna här. Och vi samlar som sagt ihop det vi får in och tar det vi hinner om en liten stund. Men vi ska titta på den här goda sidan av AI. Jonas, hur kan AI öka vår livskvalitet? Vi har ju många olika problem i vardagen som skulle kunna lösas med en AI-system. Mm. Det kan ju också vara vår hälsa, är ju en sån sak som såklart, om vi får en bättre ökad hälsa, så är det ju en ökad livskvalitet. Så, där tror jag tror att en stor sektor inom AI-utvecklingen framöver kommer att handla om hälsomonitorering och alltså prediktion, att förutsäga på, liksom, att det finns ett bekymmer eller ett problem, att man ska kolla upp sig. Och då kommer AI vara det som driver en sån någon slags övervakning. Finns det också mycket problematiska aspekter kopplat till det. Så att vi kanske vill göra det här för att det ger oss en ökad möjlighet att ha koll på om det händer någonting, men samtidigt så om det kopplas in försäkringsbolag och försäkringar och annat, där vi liksom krävs att vi har de här olika monitorerna eller så kopplade för att vår premie inte ska gå i taket. Så, så riskerar det att skapa nya kanske klyftor i samhället. Det är som att en lösning föder nya frågor. Ja, absolut. Och nya utmaningar. Ja, jag tror hela att vägen. Alla de här utvecklingarna vi kommer att se framöver löser ett problem, och sen så har vi liksom fått två nya kanske. Ja, sant. Men det är ju det som fascinerar. Ja, absolut. Ja, någonstans att det tar aldrig slut det där. Jag tänker, i Göteborg så pratar man mycket om den smarta staden och jobbar med elektrifiering, också digital tvilling av staden som man kan jobba i. Vad kan man göra där? Alltså mycket med det har ju den stora delen som med AI-utvecklingen här i Göteborg handlar ju väldigt mycket om fordonsindustrin, och i den sektorn så handlar det
vill man ju lösa det här med självkörande fordon. Jättemycket utveckling handlar om hur ska vi få de här bilarna att kunna köra på egen hand. Mm. Och det är ju AI som behövs för att kunna lösa de problemen. Men så där tror jag vi kommer se liksom lösningar framöver där mer eller mindre automatiserade fordon kan köra. Kanske inte överallt, men på vissa, inom vissa områden. Mm. Och sagt, det finns ju massor av möjligheter. Vi sätter stort hopp till och också stor tilltro till detta. Vilka samhällsfunktioner styrs av AI? Kan du ge något exempel, Olle? Om vi pratar om digitalisering lite bredare så är ju liksom hela samhället idag mer eller mindre upphängt på internet. Och om vi förlorar internet så förlorar vi till exempel hela bankfunktionen. Och det är inte alla idag som ens har kontanter. Vi får mer och mer nytta av de här funktionerna, men det finns också en robusthetsfråga. Mm. Att tappar vi funktioner i det här systemet, och det kan ske på olika sätt, och i krigssituationer till exempel. Mm. Det finns många sätt det kan ske på. Mm. Så finns det risk att följverkningarna blir mer dominoartade än det tidigare samhället som var liksom mer lokalt organiserat. Digital säkerhet, det är inte helt enkelt. Det är det verkligen inte. Mm. Och vi ska väl ändå se hur vi kan motverka det här. En vanlig enkel humanist som jag själv tänker så här, kan man dra ur sladden om någonting går åt skogen, Jonas, och bara stänga av liksom? Det blir ju svårt när vi har en sånt liksom hög grad av digitaliserad värld. Mm. Och de här systemen bygger också på att de får sin kraft av att de är liksom stora och övergripande. Mm. Att det hänger ihop med varandra. Och då, det är väldigt svårt. Vi kan inte dra ut sladden på internet. Det är, liksom inte, det är byggt för att inte kunna, att det inte ska gå helt enkelt. Mm. Och så kommer man bygga de här systemen också. Mm. Men det är klart att ström kommer ju vara en sån faktor som behövs för att hålla det här igång. Men nej, de blir integrerade med varandra, och genom det så kommer vi se att vi får ut nya effekter av det. Att när saker talar med varandra och pratar med varandra så kan vi få liksom smartare städer och bättre logistiklösningar och allt detta. Men det kräver också att allting är igång. Och jag tror inte att en enda pusselbit här kommer inte rubba hela bitarna. Mm. Det finns en risk att vi människor, i takt med att vi får mer och mer genomgripande teknik med det som kallas för Internet of Things, där alla våra saker hemma är uppkopplade på olika sätt. Och så där, att vi tappar kompetenser. Redan idag så är vi mycket sämre än tidigare på att komma ihåg telefonnummer till våra vänner. Vi behöver det helt enkelt inte. Jag hade säkert 15 telefonnummer i huvudet när jag var liten, men nu har jag knappt ens mitt eget. Och det går att föreställa sig en framtid där vi, om internet går ner, så kommer vi inte längre ihåg när är det vi ska borsta tänderna. Mm. Så att vi har liksom fått den här påminnelsen från tandborsten. Nu är det dags. Ja, vi får hoppas att vi inte hamnar där. Vi får, och lita på det där som vi ändå får lära oss, att det finns kvar, tänker jag. Vi pratar om att bygga säkrare system. Det borde ju ändå gå att ligga lite i framkant här med säkerheten, eller Jonas? Det är en utmaning då med säkerhet. Men jag tror att man försöker också jobba med AI som ett typ av lösning för att skapa säkerhet och kunna upptäcka hot och intrång och sånt. Mm. Så att, som du var inne på, att det är generell teknik, så den kan ju användas åt båda håll. Det kommer också användas för att utföra cyberattacker framöver. Mm. Jag är helt övertygad om. Så att, det blir liksom, det är någon slags lite kapplöpning i det här med att åstadkomma säkerheten. Ja, jag tänker vi kan reda ut begreppen. Man pratar om AI, så pratar man om AGI. Ja. Det finns en skillnad, Jonas, kan du förklara? Olle heter jag. Artificiell generell intelligens. Mm. Det är alltså all den AI vi ser omkring oss idag
Det är det man kan klassificera som snäv AI, specialiserad AI, AI för en viss funktion. En AI för att framföra en bil trafiksäkert i stadsmiljö till exempel. Artificiell generell intelligens, det är en hypotetisk framtida teknologi som har alla de här förmågorna som vi associerar med mänsklig intelligens. Liksom, hela spektret utav kognitiva förmågor. Och det här är någonting av ett hägrande mål för delar utav AI-samhället. Och de sista två årtiondena så har det uppstått ett växande forskningsområde där man har börjat inse att det här reser särskilda svårigheter kring säkerhet och så. Att skapa en maskin som i termer av allmän intelligens överträffar oss människor. Det skapar också en situation där vi inte kan ta för givet att vi människor kan behålla kontrollen. Och då hänger allt på, ifall vi hamnar där, att de här maskinerna är programmerade med drivkrafter och mål som är i linje med våra. Och det har visat sig vara en svårare nöt att knäcka än man kan tro. Och det är här vi delvis lägger vårt öde i händerna på matematikerna och AI-experterna som utvecklar och för vidare här. För någonstans, Jonas, alltså vi får väl ändå tillbaka det vi puttar in. Handlar det om att ställa rätt fråga till systemet för att det ska funka? Ja, det är ju väldigt viktigt att man förstår vad man ställer för frågor. Vi kommer ju inte, de här systemen skapar inte liksom det, egna lösningar hur som helst, utan det är hela tiden fram och tillbaka mellan den som utvecklar och skruvar och stoppar in information och vad man får tillbaka. Så det är en väldigt viktig del. Men samtidigt så är det också, eftersom det bygger så mycket på data, så beror det på vad man får ut tillbaka, vad man har haft för data, och den kan ju vara väldigt oöverskådlig. Det är svårt att veta vad det finns för information i den datamängden. Och ännu svårare att veta vad det finns för skevheter och vad som inte finns i data. Jag såg en studie där man har tittat på massa bilder från folks hem och då fotograferat vad som finns i hemmen för objekt. Men AI-systemet var jätteduktigt på att känna igen vardagsobjekt i hem från rikare familjer. Men så fort du kom till en fattigare familj, då kunde den inte känna igen att det var en tvål eller en tandborste, för tandborsten var liksom inte placerad i ett sammanhang som är ett badrum, utan det kanske var bland andra saker. Så att den här datamängden som man var tränat på hade en väldigt sån tydlig skevhet mot rikare samhällen helt enkelt. Och det är ganska svårt att upptäcka den typen av saker då. Sen får man, det får liksom testa sig fram. Det kräver en viss fantasi och tänka utanför den här snäva boxen man har testat. Ja. Och man ser ju inte bortanför vad man själv är van vid. Och många av de som utvecklar de här systemen kommer också från, det är en begränsad del av världen som är som bygger detta. Och då så får man inte den representationen från globalt som skulle behövas. Nej. Så det kommer vara en stor utmaning. Tror jag. Och nu är vi inne på något i det här med de stora samhällsutmaningarna. Att man får lösa det tillsammans. Det räcker inte med matematiker och AI-experter här. Om vi sätter ihop olika discipliner kring en fråga. Vi pratar om stadsplaneringen. Vad skulle man kunna se där till exempel? Nej, jag tror att man måste helt enkelt jobba över väldigt många discipliner och samarbeta i sådana här projekt när man ska tillämpa en sån AI-teknik. Att ta in olika intressenter, få dem att kommunicera, förstå tillräckligt mycket av hur de här systemen fungerar och vad de behöver för att fungera. Men det kan inte liksom bara ligga på teknikutvecklarna att ta de besluten som behövs här, utan det måste till mycket mer. Och sen beror det på vilket sammanhang det handlar om då. Men om det är staden, så är det vilka som bor i staden och vilka som ska vara där. Ja. Men det är som du säger, det är ändå bra att kunna lite om systemet, om matten och AI som är bakom, för att kunna återigen ställa rätt frågor och förstå och ställa vad man pratar om. Både frågor och krav kanske, kunna ställa krav på. Jag vill inte att det ska fungera på det här sättet, jag vill att det ska, så att man inte känner att man är helt i händerna på vad kan systemet och att kan det inte det som jag vill så... Och det var det du sa från början, det där att det ger oss flera redskap och större agens, att vi kan själva påverka och driva och ställa rätt frågor om vi kan en del av matematik. Den vanliga medborgaren har ju egentligen två roller här.
eller minst två roller, men två huvudroller är dels är man konsument och dels är man samhällsmedborgare i en demokrati. Och jag menar att som konsumenter är vi ganska svaga. Vi kan kräva att Facebook inte använder våra data på felaktiga sätt och så vidare. Men vi skriver ändå över rättigheten till data. Som om vi får tillgång till en bekväm app och sådär, så tänker vi inte alltid på det. Så att psykologin är sånt att vi tenderar att hela tiden prioritera omedelbar bekvämlighet framför såna här privatlivsaspekter. Men så att jag tror att det är som samhällsmedborgare framför allt som vi behöver agera och kräva utav våra politiker att de kliver in och inte låter storföretagen agera fritt. Det här är väldigt komplicerat därför att det finns kapplöpning mellan olika länder. Som svensk så vill man väldigt gärna att svenskt näringsliv ska vara konkurrenskraftigt gentemot omvärlden. Och det finns en målkonflikt där mellan det och att vi vill att man ska ta de här etiska hänsynen och så vidare. Men jag tror att verkligen att för att vi ska få en positiv AI-utveckling så krävs att de här frågorna kommer upp högt upp på den politiska dagordningen. Ja. Vet du vad jag tänker? Också det här med, vi har pratat risker, vi pratar möjligheter, vi pratar också risker. Sannolikhetslära som ju är din disciplin. Hur kan den hjälpa oss här att bedöma risker till exempel? Tänker du på ett samhälleligt plan här eller för individen? Jag tänker nog på ett samhälleligt plan mest. Ja, just det. Nej, men alltså, mycket av det här handlar ju om risker. Och riskteori baseras på sannolikhetsmodeller. Och det gäller att de blir någorlunda rätt. Annars trampar vi fel. Och för att koppla tillbaka till coronapandemin här ännu en gång så har vi ju sett exempel där på att det finns dynamiska system som till exempel när ett virus sprids i en population som är väldigt svåra att modellera rätt och där det uppstår svåra problem med att få det rätt. Men då gäller det att inte fastna i en deterministisk modell och säga så här kommer det att bli. Utan att man får en sannolikhetsmodell som ger ett spektrum av scenarier. Ja, och du kan fatta beslut utifrån en mera nyanserad bild i detta. Just det. Hörrni, jag sitter här med min telefon och det beror inte på att jag på något sätt är uttråkad eller så, utan jag följer spänt med. Men här kommer nämligen chattfrågorna mig till handa. Så, och det har strömmat in en hel del kan man säga. Vi kör! Jämfört med för 20-30 år sedan, har matematikens roll blivit större eller är den ungefär samma? Då tittar vi på dig. Ja, men då ska jag nog säga att den här AI-utvecklingen har ju tillfört en komponent som inte fanns tidigare. Och samtidigt, vi pratade lite om skolmatematik i början. Och då tror jag att eftersom det har försvunnit det här momentet med att hantera växelpengar i affären och den sortens vardagsmatematik så har vi ju fått en lite svårare utmaning i att motivera elever, liksom framtidens medborgare, att förstå varför matematik är viktigt. Det är minst lika viktigt nu som någonsin. Men de här, det går inte längre att peka lika tydligt på den sortens vardagstrivialiteter. Men kanske måste man hitta andra modeller för varför matematiken är viktig. Att det inte, det handlar inte om de här med pengarna eller att räkna i vardagen. Det är någonting annat. Och att de här apparna eller sociala medier eller allting kanske kan bli ett tydligare exempel på hur direkt man kan jobba med matematik för att det ska ge någon, liksom du får snabbare återkoppling och kan se resultaten när du sätter in det i något automatiserat system. Så det är plus också det här som jag sa, att begripa vad de säger på nyheterna. Kräver viss matematisk kompetens. För det har faktiskt kommit ett antal frågor om just det att det är svårt att stimulera ungdomars intresse för matematik. Att det anses som svårt och kanske till och med trist. Om ni har erfarenheter och tips själva då på hur man kan få ungdomar intresserade av matematik. Då kastar jag mig över det, Jonas. Jag vet inte, men jag tror att det här är det har ju varit en sån här ständig fråga för ämnet. En pedagogisk utmaning verkligen. Så jag tror att man ska försöka hitta
hitta lite nya grepp och se vad och kan man använda den här utvecklingen som vi har sett de här sista åren nu med AI och liksom visa på hur det är någonting som jobbar med matte och där matte är väldigt har direkt konsekvenser och liksom där man kan mer laborera med matten mot någonting som är närmare ungdomars vardag för den telefonen som finns i handen är ju verkligen en del av den vardagen. Mm. Precis, det som vi har pekat på över flertal tillfällen att det här är också matte och det är matte och detta är matte om du tittar på mekanismerna bakom. Hur kommer det sig att matematiken, inom parentes, ett av människan definierar metod, ett språk, fungerar så bra för att beskriva fysikaliska skeenden i naturen? Ja. Det var en fråga som lyftes i en klassisk uppsats från 1960. Nu minns jag tyvärr inte namnet på den här fysikern som skrev om detta. Men han skrev om the unreasonable effectiveness of mathematics in the natural sciences. Och hur han kunde peka på olika exempel då där matematikerna hade utvecklat en matematisk teori då som visade sig tillämplig på en fysikalisk teori som kommit fram i ett senare skede och varför passar det här så himla bra och så. Och det är, alltså, vi har inte svaret på den här frågan. Max Tegmark som jag nämnde precis i början här då, han tror ju att det beror på att världen är fundamentalt matematisk. Men det finns ju andra då som hävdar att det där är ett suspekt tankesätt. Så att det är en mycket bra fråga och vi har inte något säkert slutgiltigt svar. Nej, och det är intressant. Vi närmar oss ju andra discipliner, andra ämnen som filosofi och religion. Man kan dra det väldigt långt det här. Uppdateras matematiken ju mer vi upptäcker eller stipulerar matematiken vad vi kan upptäcka? Men det är den andra stora filosofiska frågan då. När en matematiker formulerar nya satser och nya bevis, är det en upptäckt eller en uppfinning? Mm. För mig som praktiserande matematiker så har det alltid varit självklart att det är en upptäckt. Mm. Men när man pratar med filosofer och andra så tycker de ofta att ja, men det där är naivt och det förstår du väl att det här är socialt konstruerat och så vidare. Så att jag vet inte, jag kan bara ge uttryck för min upplevelse som matematiker. Jag kan inte bestämma vilka de matematiska resultaten ska vara utan det finns där ute och sen är det upp till mig att upptäcka de här strukturerna. Men som matematiker så lever man då i den föreställningen eller i den världen där det här är upptäckt. Det är så det fungerar inifrån och det kan ju vara intressant. Sen kan andra sociologer och sånt ställa sig utanför och säga att nej, det är bara för att ni formulerar det på vissa sätt. Det finns till och med en term då för den här föreställningen som jag lever i, det matematisk platonism. Oj, det ser man. Ja. Vi fortsätter på samma spår här med en fråga som lyder. Tror ni att AI i framtiden skulle kunna effektivisera utforskningen av universum och det som är en filosofisk diskussion av det som må finnas bortom? Det beror på om vi tänker universum som det fysiska universum eller om ni pratar om det liksom matematiska eller det här vilka lagar och regler som finns i universum. Mm. Det är ju lite två olika utforskningar men jag tror båda kan väl använda AI för att skicka sonder eller så som ska utforska det fysiska universum. Men sen finns det också den här idén om att AI kan användas för att jobba fram nya bevis eller hitta fysikaliska samband och på något sätt som sen står man i problemet hur ska vi validera det här, hur ska vi förstå om det här stämmer eller inte. Det behövs ju ändå finnas matematiker där som... Jag har sedan flera år tillbaka vanan att jag får ganska ofta frågan kan AI användas för att effektivisera X? Där X kan vara som helst. Vad som helst. Och den frågan som kommer då X att förstå universum. Och jag besvarar sådana frågor alltid med ja. Därför att jag tror inte att det finns
egentligen någon mänsklig verksamhet som är out of bounds, som är oåtkomlig för AI-metoder. Utan det var bara av det enkla skälet så tror jag att svaret är ja. Mm. Och det här leder ju in då på frågan om kommer det inte att finnas några såna unikt mänskliga domäner kvar som AI inte kan komma åt? Och det är möjligt att vi kommer att försöka avgränsa sådana med avsikt. Mm. Men jag tror inte att det finns liksom några egentliga sådana av naturen givna gränser. Nej, och jag tänker också, the sky is the limit, tänker jag då bokstavligt talat för hur långt AI kan nå. Men jag tänker också det att vi förlitar oss på AI, men den AI reagerar inte som förväntat alla gånger långt ifrån. Jag tänker, Jonas, jag vet, du gör ju korta filmer och lägger ut på nätet som man kan följa, och nedslag då i AI här. Till exempel med bildmanipulation. Det är väldigt bra, men det är inte perfekt. Perfekt är det inte. Det är ju så att de här systemen, de fungerar ju inte så som vi fungerar. De ser inte så som vi ser. Så att när ett AI-system tittar på en bild så händer en process som är väldigt annorlunda från den process som vi är inbegripna i. Och det gör att det kan hända saker där som vi tycker är så konstigt, eller nu har den missat. Men det är på grund av den här bearbetningen. Så att bilder kan, liksom man kan föra in information i bilder som AI, som bara AI ser. Så att den reagerar helt annorlunda, och så för ett mänskligt öga så ser man inte den här informationen. Men AI kommer att, kanske till exempel om man har en hastighetsskylt för bilar, då vi ser att det står 70 där, men det är lite smuts på bilden. Den här smutsen då som är ditsatt väldigt precis, den får AI att se att det här skylt, här står en hastighetsbegränsning på 120 kanske. Sådana experiment har man då gjort och ser att det går att manipulera bilder på sådana sätt så att just bara AI-systemen reagerar på de här. Ja. Men människor missar den här informationen. Ja. Och då är det ju väldigt lätt, väldigt frestande att tycka att AI är liksom löjligt. AI kan gå på vad som helst, den kan inte använda sunt förnuft. Vi ser ju att det här är en 70-skylt och inte vad du nu sa. Så att AI tenderar att ha buggar. Men den mänskliga hjärnan har också buggar. Och det ser vi allra tydligast i olika slags optiska illusioner som är designade för att utnyttja de här buggarna i den mänskliga hjärnan. Så vi ska inte bli för sturska och tycka att våra tänkande är det perfekta. Men kan vi tänka oss att än så länge är vi klokast tillsammans? Ja, tillsammans människa och maskin, eller människa och AI? Alltså på vissa områden. Ja. Och när AI passerade mänsklig spelstyrka i schack på 90-talet så kunde man länge säga att ja, visserligen är det så, men en mänsklig stormästare plus en maskin tillsammans var faktiskt starkare än maskinen ensam. Mm. Men nu är vi inte riktigt i det läget längre, och det blir lite grann som och hävda att, tänk dig att du har två stycken X2000-tåg på Göteborgs central som ska starta samtidigt. Och ett kör själv och det andra har dessutom en människa som puttar på. Då skulle ju det, parallellen vara att det som har en människa som hjälper till att putta på utöver lokets kraft, det skulle ha ett litet övertag. Men det övertaget är så litet så att det liksom blir helt meningslöst. Det är försumbart där, ja. Och där har vi hamnat vad gäller schackspelet då. Det kan blir så vad gäller andra tillämpningar också. Vi får se var vi hamnar och var utvecklingen, vilket håll det går och hur vi själva styr den förstås. En sista fråga ska vi ha här, väldigt konkret sådan. Vilken typ av matematik är bäst att läsa om man vill inrikta sig på AI? Nu får ni lyfta era respektive ämnen här bäst ni kan. Vad tror du, Jonas? Men det är mycket som är kring statistik och sannolikhetslära. Nu kan jag skicka tillbaka till dig, men det är mycket av den matematik man jobbar med av den karaktären. Och sen finns det ju faktiskt en gren av matematiken, skulle jag vilja kalla den, som inte undervisas på matematikinstitutioner utan på datavetenskap och datalogiinstitutioner. Och det är teoretisk datalogi.
Yeah. Som också är en viktig komponent här. Och där fick vi några handfasta tips nu när snart ansökningarna rullar igång här till utbildningar inför våren. Och även nästa höst förstås. Då, mina vänner, då var vi vid vägs ände just nu just här. Men man kan följa er. Jag nämnde innan, Jonas, att du har en del klipp som ligger på YouTube. Hur hittar man det? Jag tror man kan söka på mitt namn på YouTube och så finns det en kanal där. Mm. Jonas Ivarsson. Många spänstiga inlägg där för den som är intresserad av ämnet. Olle, du har en blogg bland annat, va? Med det kaxiga namnet Häggström hävdar. Mm. Ja. Och sen får jag nämna min bok också. Du måste som, du få. Som heter Tänkande maskiner, den artificiella intelligensens genombrott. Och som kommer i april nästa år. Ja, och jag har fått en förhandstitt och jag kan varmt rekommendera både den och de här klippen som sagt. Ja, de här programmen som vi gör i serien Nu vet vi det kommer att ligga ute på YouTube-kanal så man kan titta även framöver, inte bara live alltså. Nästa program i serien Hur vet vi det? Det kommer 16 december. Då är temat klimatsmart. Hur smart är det? Utvalda forskare fortsätter diskutera och besvara den frågan som lyder Hur vet vi det? Välkommen tillbaka. Bjud gärna in fler så blir vi alla klokare tillsammans.